punkten p i kretsen av potentialen vp lika med minus 8 volt. Vilken pol hos spänningskällan är den positiva? Och då ser vi här att den här polen den är jordad, så här har vi potentialen noll. Sen så går vi över den här komponenten och så sen så hittar vi som har potentialen minus 8 volt. Så när jag går här då, 0, 0, 0, 0 och så sen blir den lägre potentialen, då kommer jag till minus 8 och Det betyder att jag nu går i strömmens riktning. Så strömmen har den här riktningen, den är medurs som klockan. Om det hade varit så att den här potentialen hade haft ett positivt tecken, så här har jag ju 0. Då måste, när jag går åt det här hållet, moturs, då måste potentialen sjunka då från ett positivt tal ner till noll. här då. Så då har vi strömriktningen åt det hållet. Så hade den varit positivt, hade strömmen gått moturs. Men nu är potentialen negativ, så då går vi medurs. Så vilken pol? Det är ju den där som är den positiva polen, alltså den vänstra polen är den positiva. Så svar. Den vänstra polen är den positiva polen. Sådär.